Jag heter Joel och arbetar som anestesisjuksköterska på Visby lasarett. Vi är ett ganska litet sjukhus men gör många olika ingrepp och det gör att vi får en väldigt bred kunskapsbas. På operationsavdelningen jobbar medarbetare från operation och anestesi som ett team och vi måste alla ha förståelse för att det som händer i en ände påverkar en annan ände under en operation. Det är också en av de sakerna som är mest utvecklande med det här jobbet. Det nära samarbetet med alla i teamet. Från de som jobbar på MTA med vår medicinsk-tekniska utrustning upp till opererande läkare. Bara man vill så finns det jättemycket att lära och lära ut. Jag är nog kanske lite självisk, men jag gillar att vara här egentligen oberoende vilken patient jag har framför mig. Och det är mycket min egen utveckling som driver mig mest framåt. Det är häftigt när alla bitar faller på plats och känslan efter en operation är att det här gjorde vi exakt så bra som vi kunde. Och ha kunskapen och kunna arbeta självständigt inom så här pass avancerad vård är en häftig känsla. En RE-kollega och anestesiläkare ansåg däremot att det mest givande enligt henne var att hjälpa de svårast sjuka till en säker narkos inför ett ingrepp. Som kanske kommer innebära ett längre eller mer meningsfullt liv. Hon uttryckte också lite som att hockeyspelarna med sina knäproblem är inte så jättegivande. Och jag är hockeyspelare själv men jag köper det resonemanget. Bland det mest unika med Visby lasarett är självklart läget. Vi är den bästa möjliga vården utifrån de förutsättningar som vi har och det känns som att det är riktigt bra. Ett litet sjukhus har självklart sina begränsningar men samtidigt en sammanhållning som är helt suverän.